Genua 2001, Göteborg, Grand Eagles, Heiligendamm, Köpenhamn. Idag ska vi lägga ytterligare ett namn till den listan. Ja! Och nu kör vi! Du, ursäkta, vet du var närmaste McDonald's ligger? Ja, den är helt... McDonald's? Är du inte riktigt klok? Fattar du inte vilken miljöpåverkan som krävs bara för att du vill trycka i dig en hamburgare? Nej, men allt hänger ju ihop. Alltså, det man förlorar på gungorna får man ta igen på karusellerna. Det är ju bara att acceptera. Produktionen av nötkött är den minst effektiva som finns. Det krävs 54 gånger mer energi än vad man får ut. Ja, smakar det så kostar det. Vet du att korna står för 18% av de globala utsläppen av växthusgaser? Alla får lida för att sådana som du vill konsumera lik. Men jag har ju fått lära mig att ökad konsumtion är någonting bra. Du säger alltid som det måste vara. Du säger folk är nöjda, sluta klaga. Du säger hemlösa är lika glada. Du säger jag kan inte göra något. Alla somnar vid tvn för den är så varm och ljus. Men utanför har det tagit eld i ditt hus. Öppna dina ögon, kan du stå för det här? Är detta vad du kallar en fulländad värld? Den är marknaden, borta i kärleken. Men du som är positiv, säg mig vad kostar ett liv? Den fria marknaden kan skapa välstånd. Marknaden är friare för vissa. Men utan klyftor finns det ingen morot. Gammal! Fast det en morot skulle de bli mätta. Men svenskar skänker 1% av BNP. Fett! Men de är ändå på tids Maria toalett. Har de inget vatten i Uganda? Men hallå! Varför köper inte de marknaden är enda lösningen. Men nu ska vi storma Bastiljen igen. Öppna dina ögon, låt ditt hjärta vara med. Det är vi som kallas för kärlekens armé. Globaliseringen är främst de fetas vän. Och ger dem en ursäkt att tycka att allt är för fred och rättvisa. Inte starta krig. Kan man inte med politiska medel... Det här är politik. Realpolitik. Det här är konsekvensen av ett rakryggat ställningstagande. Man kan inte bara prata och diskutera. Till slut måste man ta till stridsåtgärder. Ja, du vet, det finns ju alltid risk att drabba civila. Men vad fan! Exakt! När man kämpar för något gott och riktigt så får man acceptera vissa skador.
Nej, men vänta, du, vänta. Om du bara ger mig 2 timmar så ska jag visa dig att världen inte är så ond som du tror. 2 timmar? Ja. Okej, du ska få 2 timmar. Men då ska jag visa dig att det är jag som har rätt. Kom igen! Vi gister! Håll, alltså, vad håller ni på med? Du, stanna!